Nu ska vi prata om något helt annat som det brukar heta, nämligen om minne. Ja. Ja, för ibland minns ja, själv minns jag inte ens om jag ska handla 5 saker i mataffären. Det är alltid någonting jag missar i alla fall. Jag vet inte hur det är med dig, men Jonas von Essen, 23 år, han har nog inte det problemet skulle jag tro. Nej, du hade läst på där. Det var han hade minst 380 ja, tal. 381 tal av 400 som läses upp med en sekunds mellanrum, och det är regerande världsrekord. Ja. Vi har med oss Jonas på telefon, för att igår så vann du dessutom SM i minne. God morgon, Jonas. Ja, god morgon. Oj, du låter lite halvtrött. Ja, jag vaknade ganska nyligen. Men, ja, men jag är pigg nu. Har du firat segern? Ja, det har jag gjort. Med ja, några av de andra minnesatleterna. Härligt. Grattis, ska jag säga. Vad minns du av igår då, om man får lite rolig? Jag minns väl allra starkast just det här världsrekordet då, i talade siffror. När man satt där och bara lyssnade på siffra efter siffra efter siffra i 6 minuter. Och sen så jag var så otroligt pressad och skulle skriva ner allting. Och så var jag så lycklig när jag hörde att jag hade lyckats skriva rätt på tillräckligt många då för att stå världsrekordet. Men du, jag undrar bara, hur gjorde du för att komma ihåg 381 tal av 400 möjliga som levereras under 6 minuter oavbrutet? Jo, men då så använder jag de här teknikerna då, som går ut på att man gör om siffrorna till bilder som man ser framför sig. Så att till exempel då, om jag hörde 7, 5, 9, 2, 1, 6 så blev det Kalle Anka som får en fotboll i huvudet, eller så här, beträffar en fotboll i skallen. Så varje siffra har liksom en bild för dig? Ja, precis. Varje par av siffror. Så 7, 5 är Kalle Anka. Och 9, 2 är att bli träffad av något. Och 1, 6 är en fotboll. Det kan vara Zlatan ibland också, men det är ungefär så i alla fall. Men Jonas, då är det så att du alltså ville träna upp ditt minne. Och du tog hjälp av en bok för något år sedan. Och så här. Du har alltså tränat upp ditt minne? Ja, precis. Det var helt av en slump att jag råkade hitta en bok av en norrman, Odd Bjørnby, som heter Memo. Där stod att vem som helst kan få ett fantastiskt minne. Och eftersom jag då inte hade ett särskilt bra minne, eller till och med tyckte att jag hade ett ganska dåligt minne, så började jag läsa den här boken och testa de här teknikerna, så märkte jag att jag plötsligt kunde komma ihåg mycket mer än vad jag trodde att jag någonsin skulle kunna. Alltså, det måste man väl ändå säga att du lyckades ganska bra med. Du är ändå världsmästare och nu också nybliven svensk mästare i minne. Vad hette boken, sa du? Memo. Jag hade redan glömt. Ja. Stort grattis, Jonas. Fira segern. Ja, tack så jättemycket. Och tack för att vi fick ringa.